What I have to do, get out. Talk to the mayor, Captain. Men där framme då är det Jim Olofsson, före Tobias Blomberg. Det är de jagar, Jonas Larsson från Köping på tredje. Jonas Olofsson jagar på femte hållet. Åh, så ställer han till det för sig, Jim Olofsson. Och hemma åker Jonas Larsson upp i ledningen. Jonas Larsson med hundra och Tobias Blomberg sida vid sida. Men det är Blomberg som trycker på. Här är den här vi ser till mål. Här är den här ena andra. Ska vi se då, Blomberg trycker på där framme i ledningen, Jonas Larsson. Lander och med tre stycken nu